Hej, varför är internet viktigt i skolan tycker du? Det här är ju en del av lärarnas uppdrag, det här är en del av skolans uppdrag. Och vi jobbar ju i Lärarförbundet väldigt mycket med att ha förutsättningar för det som är vårt uppdrag. Att få kompetensutveckling för detta och också jobba med svåra etiska frågor på området. Hur tycker du att man ska jobba med internet i skolan då? Lite mer konkret. Det här ska ju vara ett verktyg bland många andra. Det här är ju varken lök på laxen eller universallösning. Utan det är ett pedagogiskt verktyg som ger enorma möjligheter. Men det är läraren och lärarens val. Hur använder man, när man använder detta som är det viktiga. Om man tittar på ett initiativ så som Webbstjärnan då, vad tycker du om det? Tycker du att det är lovvärt och varför? Ja, till och med så jobbar ju vi i Lärarförbundet tillsammans med Webbstjärnan. Vi ser ju Webbstjärnan jobbar mycket med innehållet så att säga när det gäller en digitaliserad skola. Och vi i Lärarförbundet har kanalerna, så vi jobbar med lärarkvällar för lärare runt omkring i landet. Och vi tycker det här ger en väldigt viktig inspiration. Därför att kompetensutveckling är ett eftersatt område på när det gäller just IT-utveckling. Mm. Till sist, vi har ju pratat väldigt mycket om entreprenöriellt och innovativt lärande här under dagen. Hur tycker du att man, lärare ska ta med sig det in i klassrummet, om man säger så, från den här dagen och med ut in i klassrummen? Det här ger ju oerhörda möjligheter, men jag vill också säga att vi går både mot en mer innovativ skola och också mot en mindre innovativ skola, för vi har stora skillnader i likvärdigheten i tillgång till förutsättningar att jobba med det här. Och det här är en kompetens, digital kompetens, som alla elever behöver ha och lärarna har i sitt uppdrag. Så nu behöver vi samverkan och insatser och ledarskap både från statens sida, från kommunernas sida och från de fristående skolorna. Tack så jättemycket. Tack så mycket.